klassiska sången Skaddars grundläggning. Trenne bröder grundade ett fäste. Trenne bröder, tre Mrnjačevići. Vukašin var konung och den äldste, och den andra var Vojvod Uglješa. Gojko Mrnjačević var den yngste. Dessa bygga vid bojarna Skaddar. Bygga ren tre runda år med iver, ren tre år med mästare 300. Och förmå dock ej att lägga grunden, mycket mindre att uppresa fästet. Vad om dagen mästaren är uppfört, rycker åter vila ned om natten. När det fjärde året ren begynner, ropar vila ned från bergets skogar. Allt förgäves, Vukašin, å konung! Fåfängt, fåfängt, du ditt gods förspiller. Grunden är du ej stånd att lägga, mycket mindre att uppresa fästet. Om du ej två namn av lika tonljud, icke stojan och stojarna finner, men de båda dock förtrogna syskon, att dem mura in i tornets grundval. Så, blott så skall fundamentet tryggas, så, blott så förmår du resa borg. Desimir förnam sin kungens befallning, spände genast hästarna för vagnen, tog därin sex bördor guld och således, genomtågande den ljusa världen, sökte han två namn av lika tonjord, överallt en stojan och stojarna. Och han sökte de tre runda åren, fann dock ej de namn av lika tonjord. Ingenstädes stojan i stojarna, så tillbaka han till Skaddar vänder, ger åt kungen vagn och hästar åter, ger åt honom guld, sex bördor åter. Konung, herre, jag hämtar vagn och hästar, herre, jag hämtar guld, sex bördor åter, ty jag fann ej stojan och stojarna, ej de båda namn av lika tonjord. När kung Vukašin förnummit detta, lät han kalla dit byggmästaren Rado. Rado åter murade 300 för att bygga Skaddar vid bojarna. Men vad kungen byggt föröder vila. Ej tillstädje hon att lägga grunden, mycket mindre att uppresa fästet. Åter ropar vila ifrån berget. Håll konung Vukašin, förny min varning. Fåfängt, fåfängt, du ditt gods förspiller. Grunden är du ej i stånd att lägga, mycket mindre att uppresa fästet. Dock förny mig, bröder en tre i ären, varav er en trogen maka äger. Den som går till bojarna och åt arbetsfolket bringar maten, henne muren in i tornens grundval. Så blott så ska fundamentet tryggas, så blott så förmår ni i resaborgen. När kung Vukašin förnummit detta, lät han kalla sina bägge bröder. Hören mig, i älskelige bröder. Ifrån bergets skog förkunnar vila, att vi fåfängt här vårt gods förspilla, att oss ej beskärs att lägga grundval, mycket mindre att uppresa fästet. Men från berget talar vila åter, att vi tre med Mrnjačević och Rado, att en var sin trogna maka äger. Den som går imorgon till bojarna och åt arbetsfolket bringar maten, henne må vi mura in i grundval. Så blott så ska fundamentet tryggas, så blott så förmår vi resa borgen. Men, å bröder, svärjer mig vid Gud att ingen yppar detta för sin make, utan att vi låter ödet foga. Vem imorgon gå skall till bojarna? Och vid Gud besvor och bröderna löftet att för makarna ej yppa. Men när dagen nu till nedgång lutar, vandrar de till sina vita borgar,
där en härlig aftonmåltid hålles, vandrar sedan in i sina sovrum. Se dock under av det jag berätta. Konung Vukašin förgeter eden. Han den första säger åt sin maka: akta du, min trogna maka. Gå imorgon icke till bojarna, för ej maten du till arbetsfolket. Ty beställ det vore med ditt liv då, in i grundval skulle man dig mura. Eden överträffade och ogersa. Och han talte till sin trogna maka: låt mig varna dig, min trogna maka. Gå imorgon icke till bojarna, för ej maten du åt arbetsfolket, ty ditt unga liv, det vore spilt då, in i grundval skulle man dig mura. Blott den unge Gojko vördar eden och förtror sin maka ingen varning. Nästa dag vid morgonrådnads bräckning tåga dessa tre mrnjavčevićer till det fasta verket vid bojarna. Ren vid tida dit förskaffa maten och på drottningen för torn för dagen. Men hon dröjer, går till svågens maka, till sin svägerska ogersa maka. Hör du, goda svägerska, min önskan. Litet ont har jag idag i huvudet. Häll dig du som är frisk, men jag kan ej. Bringa maten du åt arbetsfolket. Henne svarar så ogersa maka: åh, min svägerska, min edla drottning. Litet ont idag har jag i handen. Blive du vid hälsa, men jag kan ej. Tala dock med svägerska den unga. Och hon gick till svägerska den unga. Svägerska, du Gojkos unga maka, litet ont har jag i huvudet. Häll dig du som är frisk, men jag kan ej bringa maten. Du, bringa maten du åt arbetsfolket. Hennes svarar Gojkos unga maka: edla drottning, du min goda moder, glatt och gärna ville jag dig lida, men mitt barn är icke ännu badat och dess vita linne icke tvättat. Drottningen till svar åt henne åter: goda svägerskan, begiv dig bara, bringa maten du åt arbetsfolket. Jag vill själv det vita linne tvätta, själv ditt speda barn du goda bada. Och hon tiger, Gojkos unga maka, åt arbetsfolket bringar maten. När hon nu har kommit till bojarna ser sin maka Gojko Mrnjačević djupt av smärta grips den unge hjälten. Djupt av smärta för hans trogna makas och hans späda barns skull. I sin vagga moderlöst och blott en månad gammalt. Tåreströmmar flödar på hans kinder och den smärta maken vid hans anblick nalkas blygsamt sin gemål och herre, nalkas blyg och frågar honom sakta: gode herre, säg, vad har dig drabbat, nu då tårar strömmar dig på kinden? Hennes svarar Gojko Mrnjačević: ont, för mycket ont, min trogna make. Ack, ett gyllene äpple som jag ägde föll idag ut i bojarnas bölja. Detta sörjer jag och kan ej tröstas. Och den smärta maken, som ej anar något värre, svarar så i målen: be till Gud som om hälsa blott, ett äpple, mera skönt ännu kan du dig gjuta. Häftigare blott blev hjältens smärta. Och åt sidan vände han sitt anlet för att icke se sin hulda maka. Närmare träder svågeparet redan, fram till Gojkos ungdomssköna maka, fatta henne vid de vita händerna och till borgens grundval föra henne. Och det vinkade dit byggmästaren Rado. Murarna kallar åter Rado,
Men den unga smarta kvinnan småler, aktande det allt som ett skämt och lek blott. Och att lägga borgens grundval i ila, de 300 murare till verket, och kring henne ställa sten och bjälkar. Upp till knät ren är hon innesluten, och den unga smarta kvinnan småler, aktande det ännu det allt som ett skämt blott. Oförtrutet murar framgent skaran, och kring henne hopar sten och bjälkar. Upp till görden innesluts hon redan, och betryckes tungt av sten och bjälkar. Ändligt märkande var henne äras, ärnas, kvidande som ormen krossad väser, ber hon sina svågrar om förbarmning. Talen ej om i en gudbekänning, att så ung jag muras in i grundval. Detta ropar hon till sina svågrar, men sitt anlett vänder de ifrån henne. De är kuvad skam och tadelfruktan. Ber hon slutligt till sin egna make. Tålde ej min dyre man och herre, att så ung jag muras in i grundval. Låt mig fara till min gamla moder, guld i överflöd min moder äger. Köper hon en slav och slavinnan, att de mura in i tornets grundval. Så hon beder, men hon ber förgäves. Och när nu den smärta sköna märker, att hon slöser fåfängt sina böner, vänder hon sig till byggmästaren Rad. Mästaren Rado inför Gud, min broder, lämna vid min barm en litet fönster. Låt mitt vita barm stå fri och öppna, att ifall min spenbarn Jovo kommer, om han kommer, jag må nära honom. Bifall ger för broderns namn Rado, lämnar vid dess barm ett litet fönster, till den vita barmen öppen tillgång. Ifall det spenbarn Jovo kommer, att han kommer, hon må nära honom. Och hon ber ännu den övergivna. Mäster Rado inför Gud, min broder, lämna och ett fönster vid mitt öga, att jag måtte se mot vita borgen, när de föra hit min spenbarn Jovo, och när hem de föra honom åter. Även detta unnar mästaren henne. Lämnar vid ett öga och ett fönster, att hon måtte se mot vita borgen, när det hämtar hennes spenbarn Jovo, och när bort det föra honom åter. Och så blir hon murad in i grundval. I sin vagga hämtas henne barnet, och hon ger det näring hela veckan. Då omsider sviker henne målet, men åt barnet flödar föda ständigt, och det närs vid barmen hela året. Än i denna stund sker samma under. Än flöder mjölk där och försvaga mödrars näringsdomma spenar lejkdom. Gustav mi magla, padren alla morena, toj mi rano. Jugovićes moder död. Milde herre, vilket märkligt under.
när på Kosovo sig trupper uppställt. Fanns i häran nio Jugovicher, jämte fadern Jun Bogdan det gamle. Jugovicers moder bad till Herren: "Giv mig, Herre, falkens skarpa öga och därjämte svanens vita vingar, att i Kosovo jag måde flyga för att skåda nio Jugovicher jämte fadern Jun Bogdan det gamle." Vad hon bad till Gud vart också bön hört. Gud gav henne falkens skarpa öga och därjämte svanens vita vingar, så att hon till Kosovo fick flyga. Döda fann hon nio Jugovicher jämte fadern Jun Bogdan det gamle. Över liken blänkte nio lanser, upp på dessa 17 nio falker. Runt omkring dem stod nio hästar, och vid sidan vrede nio lejon. Änslig gnällde nio goda hästar, och där tjato nio vreda lejon, och där kvedo ömkligt nio falker. Hårt som stenen var dock moderns hjärta, och ut hjärtat inga tårar gjötos. Hon tog med sig dessa nio hästar, och hon tog med sig nio breda lejon. Hon tog med sig dessa nio falkar. Ren på avstånd blev hon sedd och varsnad. Hennes söner, hustru, såg henne ren på avstånd och till mötes gingo. Ut i tårar brust och nio änkor, och där kvedo nio faderlösa, och där gnällde nio goda hästar, och där köto nio vrede lejon, och där kvedo ömklig nio falkar. Hårt som stenen var dock moders hjärta, och ur hjärtat inga tårar götos. När omsider det i midnatts lidit, gnällde ömklig Damians gråa skimmel. Moden spurde Damians unga maka: "Damians hustru, du min kära dotter, varför gnäller ömklig Damians skimmel? Är han listen efter vita vetet, eller tror han dryck av svärtsan vatten?" Damians maka svarade och sade: "Damian moder, svärmor, dyra kära, varken listen efter vita vetet är han, eller åtrår svärtsan vatten. Men hans herre Damian alltid plegat att om natten giva honom havre och att föra honom ut på vägen. Därför sörjer han sin trogne herre, som ej kan sköta om sin skimmel." Hårt som stenen var dock moders hjärta, och ur hjärtat inga tårar götos. När det nästa dagens morgon grydde, kom och flygande två svarta korpar, vilka svingar upp till skuldran blödde, vilka snäbbar vitnade av bradga. Hjältens ena hand de med sig förde, och på handen glänsne gyllne ringen, som de kastade i moderns sköte. Jugovicers moder upptog handen, vred och smekte den som ömt och varligt, och lät kalla till sin Damians maka: "Damians hustru, du min kära dotter, känner du igen vem handen tillhör?" Damians hustru svarade och sade: "Damians moder, svärmor, dyra kära, det är handen av vår fallen Damian. Ringen känner jag igenom, moder, till den ringen vid mig han vigdes." Modern tog igen den huggna handen,
vred och smekte den så ömt och varligt. Och handen viskade förtroligt. Du, min lilla hand, mitt gröna äpple. Säg, var har du växt? Var har du brutits? Uppväxt har du vid mitt modersköte. Brutits har du på Kosovo-slätten. Jugovicis moder uppgav anden och föll död på marken. För de 9 sonerskor som stupat jämte fadern, Jugbogdan, den gamle. Så att dikten och poesin spelar avgörande betydelse för identiteten, och dessa dikter vi har fått höra idag spelar avgörande betydelse för det serbiska folket. Ja. Och tänk att Runeberg hittade dessa. Det har vi diskuterat om idag. Just det. Om ni har frågor, vi är här och svarar. Vi vet att programmet fortsätter klockan 7, men vi kan enkelt svara på några frågor direkt. Men så här bara direkt. Balken är en ganska rörlig röra, som vi vet. Händer mycket och det är ibland väldigt svårt att följa. Särskilt med den moderna politiken eller mediebrus. Det är bara överallt kommer bara bråk och krig. Och så man inte kan fatta direkt vem, varför, hur och varför händer sådana grejer. Jugoslavien och sen Serbien och Bosnien och Kosovo och sådär. För oss är det lite enklare för att vi kommer därifrån, men för er kan vara lite svårare. Men just de dikterna, dessa dikter skapades under en period som är ungefär 500 år. Kosovo-bält är något som var väldigt viktigt för oss. Det var 1389 när ottomanerna sakta kom fram mot Europa. Då stoppades den av serbiska folket just på Kosovo, som var då serbisk mark. Och det blev stor nedslag, men de gick inte heller vidare. På så sätt det ser vi som en stor edsmoment i det hela. Och sen blev det 500 år under ottomanerna som gjorde att kultur förtrycktes, religion förstås. Allt som var serbisk var faktiskt i underläge, för då är det ottomanerna som satte stor prägel och fanns lite överallt med ganska stora skatter på oss folk, inte bara genom pengar och materiella saker utan snarare på den andliga och allt annat. På så sätt folket bevarade minne på sin ursprung, identitet, allt de tyckte var viktigt för dem att överleva, och det är faktiskt enda som blev enda källa att bevara det var faktiskt att dikta. Och just de sånger skapades av folk till folk, eller av folket till folket, just för att bevara det minnet. Och det är därför har den lite speciell värde, för att den delas i lyriska sånger, som även Runeberg nämner här, och episka sånger, men han kallar det för fruntimmars sånger, och hjärtesånger. Som, ja, kan man säga också så. För att de hjältesånger, de är historiska personligheter, men de blev så småningom lite myter som levde i 300 år och var väldigt powerful, alltså mäktiga för att slåss emot och sådär. På så sätt, det är värde i dem. Och just under den nationalromantiska perioden som är 1800-1900-talet, då blev det här faktiskt en skatt som plötsligt upptäcktes, att ett litet folk har bevarat sin identitet, sin historia, allt genom bara att dikta, för att det var inget skrivet. Och sen kom Vuk Karadžić, Vuk Stefanović Karadžić, som också Runeberg nämner, och han fick lite uppdrag att samla dem, för att det är typ underkultur, alltså finkultur, litteratur, poesi och författarskap och sådär, men det här var lite sådär.
Men han lyckades faktiskt inte bara samla utan sortera, bygga en hel system alltså av olika dikter, vissa flickor, vissa kapitulationer, ed och sådär, allt som är sed och bruk inom folk, tradition, plus det som är historia, som är episka, som berättar faktiskt och de händelserna som är viktiga och sådär. Och sen blev det Goethe, bröderna Grimm, Goetze som också översatte dessa dikter först på tyska. Och jag kan tänka mig att det spred sig lite överallt. Och då var det Runeberg som faktiskt kom på eller hittade en sån samling på tyska. Han var duktig förmodligen på tyska. Och översatte den på svenska. Och för vår del, eller min del, för att jag står på något sätt för det hela sammansättning, var en hel igenskatt att hitta så pass många eller stor antal serbisk, alltså viktiga sånger, plötsligt på det fina eller toppfina språket översatta på svenska. Det är någonting som jag väldigt uppskattade. Och den följer mig nu på varenda lilla, du vet, skådespelaren är bara, kom skådespelare, säg någonting, du vet, okej, vad ska jag säga? Det är inte lätt att hitta någonting som präglar Serbien som är översatt på svenska och sådär. Och sen, då har du Runeberg i handen alltid och kommer med någonting som är, ja. Sista låten, eller sista sången som är Jugovic's moder död, det är inte Runebergs översättning, det bara vet ni. Han översatte mest lyriska dikter som påminner mycket om folkvisor, både i Sverige. Det är den folkvisa som vi sjöng, det är egentligen svensk folkvisa. Men vi vill lite jämföra, att ni hör att egentligen vi pratar liknande språk. För att folket är lik nästan. Mm. Alltså, den första visan. Precis, den första visan. Andra visan är vår folkdikt, alltså eller folkvisa. Och det är just om Kosovo och sådär som var introduktion till Jugovic's modern död. Och det uppskattar vi som pärlor, men den som håller på med litteratur och kan just den biten verkligen tycker att det är något som är värt. Då är också värt för oss att första gången hörs, om jag har förstått rätt, serbiska folkvisor i Jakobstad i Finland. Jag är första gången här. Emil har finsk bakgrund, egentligen mamma är från Finland. På så sätt, och pappa är från Serbien. Han är finlandssvensk, må jag inte tillägga. Just det. Lite extra. Och, ja. Och ja, det är vi. Ja, och vi i arbetsgruppen är väldigt glada över det här besöket som vi har här nu. Det är ett historiskt ögonblick. Och jag är säker på att vi kommer att fortsätta med det här. Jag blev i synnerhet nu intresserad av Ja, just det. Det är väldigt intressant för mig. Mm. Så det här, vi kommer att definitivt spinna vidare på det här. Och Jelena och Emil kommer säkert att besöka oss på kommande Runebergsveckor också. Nu det här vill jag tacka er. Tack så mycket. Tack.